är min mick på, ut. Ja. Ja. Kanon. Vi tänkte kuppa lite grann, för det är nämligen så här, vi har en födelsedagsgris på scenen. Kan Höganäs vara med och sjunga Ja, många leva? Ja! Är det okej? Okay? Det är min mån som fyller upp. Får vi säga hur mycket fyller? Är det okej? Okay? 3-0-30, mina damer. Tack snälla. Ska vi ta skådespelare?